Förre arbetsmarknadsministern Sven Otto Littorin anklagas för att ha köpt sex av en kvinna för 4 år sedan. Påståendet om sexköp framförs i tidningen Aftonbladet men avvisas bestämt av Littorin via hans advokat. Statsminister Fredrik Reinfeldt fick reda på anklagelserna redan i tisdags men valde först nu att kommentera uppgifterna. I tisdags kväll så ringer Sven Otto Littorin mig och uppger att han vill lämna regeringen. Han anger privata skäl. Han anger att han har blivit konfronterad av Aftonbladet med uppgifter som inte stämmer. Han gör bedömningen baserat på både möjligheten att nu ha framför sig mediebevakning och det faktum att han redan sedan tidigare har flera skäl på vårdnadstvist inte mår bra, att han nu därför vill lämna. Konfronterades med av Aftonbladet och som fick honom att avgå är ett påstått har kontaktat Aftonbladet och berättat eftersom han konfronteras med på Visby flygplats i tisdags och som han ja, min klient han säger då att han förnekar brott och med anledning av de här först då ifrån Aftonbladet och han har inga ytterligare kommentarer. Nu påverkar då affären ja, det kan jag inte bedöma. Det är vad som har framförts till mig.